Alla har det. Asså, eller, nej, ingen har det. Ingen har det. Vad sa du nu? Okej. Hur fan då? Oh lord. Ja, men hur fan får du till det? Ja. Det går inte. Nej. Just det, Karl är med också. Vi kan ta det efter sen briefen då, Pontus. Hur vi, om det kommer in någon mer kanske. Ja, men precis. Jag tänker det. Klockan är väl 8 så vi kör väl igång. Oh, jag är med passet idag så om någon streamar så hänger jag på där. Ja. Det kan ju vara kul om någon i olika grupper streamar lite om man har möjlighet. Så kan ju Karl hoppa emellan lite om man vill. Ja, annars så kan du också göra så, Karl, att du hoppar in och tar en ledig maskin. Så kan du ju titta i F2. Ja, du menar så att jag... Ja, det kan jag också. Det är göra. Ett alternativ. Och att någon vill streama också, naturligtvis. Amen. Det är möjligt att göra. Man kan ju göra både och, tänkte jag säga. Bra. Bra. Idag är det tre stycken... man kan säga identiska uppdrag för respektive röd, blå och gul. Det är en liten spin-off på det vi gjorde förra veckan. Och det var ju gul förra veckan som flög i dalgång. Då hade vi lite mörker. Idag är det lite ljusare. Vi startar senare på morgonen. Det är samma väderförhållanden. Det är lite moln som kan vara lite trixigt i vissa situationer. Det som är höjt svårighetsgraden lite på det här på det sättet att fienden som vi ska slå på kan vara lite ilsknare. Men också att det finns på lite olika ställen i terrängen som vi inte vet så står det då fientliga SA-10-system och de här är ganska farliga. Jag har inte testat så jag... vet att de är ilskna så att de skjuter och att de går ni upp alltså på höjd och blottar er så kommer de plocka ner er. Så syftet idag är ju att vi håller oss i dalgångarna, vi håller oss lågt och vi håller oss till den färdplan vi har. Och det är egentligen både fram och tillbaka till målet. Vi måste hålla oss i dalgången fram. Vi måste hålla oss i samma dalgång tillbaka. Går vi in i fel dalgång kan vi få problem. Går vi upp på hög höjd eller för hög höjd så kan vi få problem. Beroende på vart i terrängen vi är någonstans. Röd startar från Alchik. Blå från Beslan och gul startar nere på Tbilisi. Och sen så tar sig tillbaks samma sträcka igen. Så start och landning på samma bas. Men vi befinner oss på olika baser idag. De här behöver vi knappast gå igenom. De ser likadana ut i princip på alla. För det som skiljer är ju lite på navpunkterna. Målen som ni har på respektive grupp. Det är tre mål i respektive grupp. Det är M5, M6, M7. Och de får ni som vanligt göra om med sekon till M-punkter. Och första grupp i både röd, blå och gul, de har tre utav målen som vi ska slå ut. Och andra gruppen har de andra tre målen som ligger punkterna på. Och det är därför jag har fördelat så att det är bra att vi har några i både första och andra grupp. För att det inte ska bli för mycket kaos över målet så har första grupp 05.58 som anfallstid. Och andra gruppen har 06.00. Vapenalternativen vi slår med idag är BK90, alternativt Robot 75. Det får ni välja. Målen, det är luftvärn som står här på basen. Och som jag sa då, så utanför er färdväg så finns det risk att det står SA-10-system som ni ska akta er för. Start 05.15. De här målbilderna, de säger inte jättemycket. De säger att var de står någonstans. Ni kan inte läsa ut så mycket på bilderna. Men hoppar man snabbt till andra grupp så att säga, eller femman, så
så är det andra målpunkter på basen. Det är därför vi behöver fördela oss på det sättet. Frågor? Ja, hur hinner man växla om BK90 om man liksom försöker fälla på M5 och så byter över till M7 där sen? Exempelvis ja, den här gruppen här då, när ni kommer ur från B3 fram till M5 så har ni 43 kilometer i anflygning där, och sen så beror det ju lite på hur när ni kommer ut där, hur dalen, hur snabbt ni får grepp på flygplatsen, och ni fäller ju BK90 på 7-8 kilometer i bästa fall, va? Att hinna slå om till, vad sa du? 7 max i 09. Ja, att hinna slå om, det går om man är snabb. Ja. Annars får man väl göra ett omtag. Ja. Kom ihåg att vrida bort från tidhållningen. Ja. Tillbaka till aktpost först. Okej, okay. Gul, du säger in och ut i Dalarna, så gul där, om man tittar på gul 1 och 2, färdvägen där, är det inte det dalen där, är det den övre där, är det dalen om man säger så? Ja, alltså när ni kommer, ja, den övre här, och så tror jag ingång dal är här. Va, jag ser inte. Ser inte din pekare nu? Ser ni inte min pekare? Nej, jag gör inte. Varför gör ni inte det? Du har nog delat fönster, inte skärm, va? Ja, vi ska se. Jag har delat skärm. Då borde vi se den, va? Ni brukar se den. Jag brukar göra det. Den syns inte alls. Nej. Fina. Okej. Ja, du kan väl berätta. Bara vi startar till höger så går vi högst upp i... Den norra slingan här är ju initialt, och punkten mitt på här nästan norr är ju där man går in i dalgången. Ja. Och sen så går man i dalgången ner, och ni följer den hela vägen tills liksom håller ner i dalgångarna så mycket ni kan. Och sen så anfall, och sen så blir det väl för er, får ni ju göra en vänster utgång och sen tillbaks, hitta in i en dalgång igen och sen gå hem igen. Men du ser hemfärden där, är det dalgångar där också, menar du, den här långa sträckan? Ja, navpunkterna räcker ju inte riktigt till där, så det har ju en navpunkt in i dalgången och kanske någon i dalgången där, och sen så ligger den ju långt borta mot Tbilisi igen. Men som sagt, stay low. Okej. Ja. Så inte som förra veckan Makanna när vi sjönflög på 3000 meter. Nej. Hem, det är ju dumt. Nej, det ser ju ut som en sån hemfärd här. Ja, gör inte det. Nej, det är bra. Om man är lite fräck så kan man ju navigera med de man kan ju navigera bakvänt om det skulle vara så. Ja. Med de gamla punkterna, men jag tror inte ni behöver det. Ni hittar en dalgång och går i den så ska ni nog hitta hem. Ja. Det ska jag säga, så att jag har faktiskt inte hunnit provflyga alla vad heter det, flighter. Så det får vi se. Någon mer fråga eller är det glasklart? Hörs jag nu? Ja. Vad fint. Nej, men ni pratade om att byta mål mitt i. Men alltså, om vi har 3 mål per grupp så räcker med... Jag menar, 2 BK90 per mål måste ju räcka. Att vi fäller på varsitt då. Och så har vi ett plan i reserv. Ja, för er som är här i blå så bör det ju absolut inte vara några problem. Ja, just det. Vi är inte fulla. Vi som är här, gul och röd, vi ska ha 6 mål på 4 flygplan. Ja, förlåt. Så vi behöver ju jobba lite. Men här i blå kan ni ju få, ja, det är om ni vill flytta en gubbe från blå 1 till blå 5 där. För att få ett mål. Får se om en dator överlever. Eller headset. Till exempel en sån sak också.
Sen är det inga större problem att hinna byta målpunkt så länge man har bytt ifrån tidhållning till att posa ut, så är det lugnt. Jag har en fråga på grund av Alzheimers. När man ska mata in sån här accelerationstid eller fart, gör man det före måltid eller efter måltid? Efter måltid brukar jag göra i alla fall. Jag brukar först göra om det till M punkter. Och sen lägger vi tiden på M5-an. Och sen så brukar jag lägga accelerationen på B4 då, till exempel. Mm-mm. I den ordningen brukar jag göra. Yep. Och jag får det alltid att funka. Yep. Och ordningen spelar ingen roll egentligen. Och det är ingen fart inlag nu utan... Det är bara 0,55 inlagt. Ja. Yep. Så att ni bestämmer själva vart ni vill lägga er accelerationspunkt. Och det är ju inte trångt på baserna idag vid start. För vi är ju... Vi har varsin bas. Per division. Men MacDub, vill du att jag byter till andra blå gruppen då, eller? Nej, kanske Brunn ligger kvar ifall Kanes headset lägger av sig. Det är i alla fall tre plan där. Ja. Det är ingen jag större fråga också till. Byta för oss. Ja, man kan ha. Ja. När vi taxar på basen, då pratar vi Victor 72 år då, och sen så fort vi går upp i luften så är det gul 1 och gul 2 och sånt, eller det stämmer det? Jag är osäker nu när du sa så, men ja, det stämmer. Ja. Det stämmer, va? Mm. Det är civilt liksom på hemma. De känner inte till våra... Fennummer när någon kan titta med kikare på oss. Ja, det är det de känner till liksom. Sen ja. Så pratar vi internt strids... Men ska vi gå ner i gul 1 och samordna grupperna eller? Ska vi säga först innan vi gör det då, ska vi säga så här att det är så här, röd grupp, ni har väldigt gott om tid när ni kommer in i maskinerna. Jag tror faktiskt ni har typ 20 minuter på er, eller vi. Blå har någonstans 12-14, gul har någonstans 15-17 minuter på sig. Hur lång tid behöver ni för att prata ihop er? Räcker det 5 minuter? Ja, så 20 över trycker jag igång servern då. Yep. Och är det någon som behöver mer tid så säger ni till. Bra, då kör vi. Kör vi ner i röd 1 allihop där eller? Ja. Ja, det är jag som leder så jag får väl fråga, har ni någon plan? Nej, har du kvar så du kan visa målpunkterna? Absolut, då ska vi se här. Det är smartast att om det är två målpunkter som ligger ganska tätt ihop och det verkar vara så. Det är grupper om två med mål. Då är det bättre om vi så fördelar BK90 att man tar de som ligger in till varandra. Är det är därför jag har jävlat lite när jag har lagt in det, för att ettan här till exempel har ju ett mål i änden här, ett här och ett på mitten. Ja. Men är det inte bara till att köra 8 BK90 per grupp? Ja. Och första kör 2 på första målet, 2 på, eller en på andra och en. Eller varför blir det? Du tänker fälla singel på två mål och dubbelt på ett mål. Ja, man kan göra hur man vill egentligen. Men nu ska vi se här. Vem, du och jag väl vet. Säg nu att vi kommer in här. Så fäller jag 2 på första. Och 2 på andra. Och du fäller 2 på andra och 2 på tredje. Ja, det får ju bli så. Det blir ett så. Välvet. Det var han inte.
Nej. I sådana fall så fäller jag på M5 och M6. Aha. Och Velvet fäller på... Karl Pedal, ska du vara med? Han ska vara lyssna. Bara observera. Ja. Jag bara observerar krigens lagar, va? Mm. Ja. Jag har hört att ni pratar om splitterbomber. Jag vet inte om jag kan tolerera. Nej, men det är väl en plan att man fäller två på, om jag kör liksom M5, M6 och Velvet kör M6, M7. Ja. Och så gör ni likadant på erat. Ja. Ja. Fäller man två på varje, då fördelar vi ju rätt så bra. Det är ju en som kommer dö ordentligt alltså. Ja. M6an kommer ju dö ordentligt förhoppningsvis. Precis. Går vi i fyrgrupp? Jag tänker det. Och ja. Sen så jag här, vi kan ju ligga på, jag vet inte, vi kan ju med BK90 är det ju ingen fara, för vi går ju aldrig in över målet. Nej, precis. Så att här kan vi ju liksom ligga ganska tätt och släppa. Det är bara lite avstånd mellan rotarna. Det är ingen fara. Det blir ju nästan att man delar upp lite och går mitt emellan. Alltså jag kommer ju sikta mellan mina två målpunkter. Någonstans. Ja. Så som det ser ut på den bilden. Är det så vi kommer in på målet? Vi kommer ju in. Vi kommer ju ur dalen någonstans. Den ligger väl ungefär så, ja. Och sen, jag har ju faktiskt inte provflugit röd rutt. Vi kommer in tvärs banan ungefär. Ja, det kommer vi nog göra. Okej. Okay. Så det blir nog ganska bra ändå. Ja, då blir det ju enkelt att sikta kanske då. Ja, du kommer ju in lite så som bilden visar, kanske. Ja. Pontus, det är fel mission på servern, men det vet du va? Jag har inte startat rätt mission än. Nej, okej. Okay. Ja. Ja. Hetsiga. Ja. Oh. Nej, vi kommer in ungefär som bilden visar. Så man får ju rikta då. Jag får rikta på vänster och sen i mitten. Och sen får Velvet rikta mitten höger. Just det. Jag är bara lite orolig för att Velvet inte hör oss. Jo, jag det var likadant förra gången när jag... skiftade kanal så dog min dator. Jaha. Det bara låste sig så att det var kontroll alt delete hjälpte inte, utan det var stora knappen. Ja, okej. Okay. Då får du vara kvar den här kanalen nu då. Jag är tillbaka. Mm. Du ska skjuta på M6 och M7. Ja, men då gör jag det. Och du ska ha två BK90 i varje mål. Ja, men det får man väl automatiskt. Man måste ju ändå skjuta, trycka två gånger och få iväg dem, oavsett vad du har. Ja, trycker du en gång så går ju två iväg. Ja, trycker du en gång till så går två till, va? Ja, och då ska du lägga de första två på M6. M6 och den andra på M7. Så lägger jag på M5 och M6. Klart. Bra. Jag kör igång den där servern. Gallo, du tar också M6 och M7 och jag har M5 och M6. Ja. Ja. Okej. Okay. Servern är uppe så vi kan hoppa in. Vad heter den? Nosig?
request rearming. Copy. Rearming complete. Gruppen röd 1 anmälan. Ja.
Jag har 18 minuter kvar. Stämmer det på dig, vinst? Ja, jag sätter oss den. Ja, jag har 18 precis som nu. Ja, jag satt 075 på B4. Men det kanske minns som inte stämmer. Jag satt, det är kanske för att jag satte först 6 på B6. Och sen satte jag 6 minuter på B5 också. Det kanske därför det blev struligt då. Så ni 16:50? 13. Okej, jag har 16:50 nu. Men det... Men jag tar ju av min sticka. Så blir det rätt. Ja, det måste vara det. Nu har jag 12:40 minuter.
Ja just det, 99-14 på L1 va? Ja just det, L2 blir det. Svänger vi vänster eller höger efter start? Röd 1, röd 2, återstart. Jag är uppsatt och redo. Roten Victor 21, vi kan taxa ut, vi med. 36. 36.
Kapten Viktor 11, då tar vi full gas. Den röda kanal 1, skifta. Roten röd 1, eller röd 5, skiftad kanal 1. Röd 5, andra medan.
5 av 5. Röd 5 av 5. Gul 1, den har tält och är på väg tillbaks. Röd 6 av 5. Fem förberedd fällning. Fem fäller. Blå 7 har fällt. Röd 5, bränsle status. Röd 6, 55. Röd 6 har, eller röd 5 har 58. Röd 1, 58%.
till blå 5 från blå 7. Gruppen blå 1, skiftekanal Adam 14. Adam 14.
Anton Victor 11, skifta kanal Adam. Röd 5, skiftat till Kanada. Röd 5, anmälan. Victor 11, ta lite fart, gör en halvfartsrepa över banan innan bryt. Nallcheck, roten Victor 21, kommer in över plats, avstånd 20. Ja, roten Victor 11, vi stiger 500 i varvet.
stoppat